Vi ska nu framföra två satser i den sonat av fransmannen Jean-Baptiste Louis Dugard. Dugard skrev stycket på tidigt 1700-tal, ursprungligen som en sonat i den kompanjonen, medan det var skrevs om till en brev 1966 av Hugo Fröjd. Precis, och vi spelar nu för att jag vill gärna spela på William, den här sista 1700-tal. Men